nu åker skägget. Ja. Gör det verkligen det? Ja, eller... Det är den stora frågan. Det har varit en vild debatt här under morgonkvisten. Ska Steffo raka av sig sommarskägget eller inte? Och jag tror att vi har ett resultat. Har vi? Ja. Du ska inte raka av det. Du ska bara ansa det så det blir lite snyggare. Det ser för slarvigt ut nu. Är det du som har lobbat sönder igen nu, eller? Nej. Är det resultatet av Gallup? Det är Gallup, det är... Men panelen statistiskt. Är lite snedrekryterad. Är det, den består bara av mig. Är det lite jobbigt att det finns gråa inslag? Nej, det är bara bra. Man färgar inte det? Det kan man, men inte idag. Så hur gör... Låt säga att vi ska ansa. Hur gör man då? Det vi kommer göra är att... sätta en bra linje på skägget, så att det är egentligen en manlig makeup som vi brukar säga på Horizon, att vi någonstans sätter hakpartiet, att man förlänger käkbenet. Det är bara att börja faktiskt. Ja. Men då måste man ju ändå raka sig. Ja, alltså man får ju raka detaljerna. Och sen så kan man ju göra, finns det ju så mycket olika frisyrer man kan göra på ett skägg. Fast de flesta vill ju egentligen ha att det ser så naturligt ut som möjligt. Och att man får att man ser så manlig ut som möjligt. Mm. Och ett stort fel som många gör är att man sätter linjen för högt upp. Sätter den på käkbenet. Så att det ser ut som man går omkring och är väldigt aggressiv. Eller så sätter man det för lågt så att man får liksom en dubbelhaka som man kanske inte vill ha. Det låter väldigt svårt. Ja, en tumregel brukar vara att liksom känna någonstans där adamsäpplet är. En till två fingrar upp så kommer man precis där halsen möter käklinjen. Så det brukar vara en ganska bra tumregel att liksom sätta ett finger under käkbenet och sätta linjen där. Och någonstans, beroende på vilken form man vill sätta. Så du börjar med att göra själva linjen. Exakt. Och sen så ska du in och... putsa lite. Jag kommer putsa. Jag kommer jobba mestadels med sax, frihand, och jag kommer göra lite maskin och avsluta med att raka med klassiskt med kniv och varma omslag. Mm. Ja. Som från ugnen. Vad spännande. Men du, sen då, om du inte står här, hur hanterar man ett skägg då för att det ska bevaras? Eller går man till dig en gång i månaden? Ja, det är det allra bästa. fast det man kan göra själv, jag brukar tycka, alltså, det viktiga är att det är snyggt i 360. Det är lätt att man ofta tittar rakt fram när man står i spegeln. Och sen så är linjerna för fel och det sticker ut. Och de flesta som spar skägg brukar spara från scratch. Och då blir det att någonstans så växer det så. Kan man, om vi gör en deal nu, vi säger att jag har kvar lite, du ansar det. Ja. Och sen i takt med att solbrännan bleknar så tar man bort mer och mer. Det kan man göra. Då gör vi. Okay, och hur inleder du den här behandlingen då? Jag kommer inleda med att... Bara köra igång faktiskt. Köra igång, ja. Jag börjar med att börja. Jag börjar med att börja. Börja, du som heter det. Det blir vanligt att man unnar sig lite manlig makeup, är det inte så? Det har ökat jättemycket de sista åren. Och från att kanske bara vara en liten trevlig lyxgrej så är det faktiskt någonting som folk gör. Män gör var tredje till sjätte vecka. Och ser att det är en... Ja, det får man bläddra i biltidningar då? Man får bläddra i biltidningar. Hos oss kan man dricka cocktails. Vi har en restaurang samtidigt. Nu snackar vi. Ja, jag menar det. Jag menar det. Kör då. Ja, let's go. Ja, nu kommer saxen fram. Och kniven. Kniven, den tar vi sist. Mm. Får han luta sig bak. Det, alltså, vi måste ju poängtera det, att det är tittarna som har bestämt. Exakt. Ja, det är det. Du hade nog gärna rakat av alltihopa, tror jag, med en gång. Det var din... Ja, det var min idé när jag kom hit i morse. Jag ber om ursäkt till din fru då, Karo, som kanske hade önskat det. Ja, framförallt min mamma som blir tokig om jag är kvar. Okej. Okay. Hon får klara sig. En vecka. Så du börjar med att klippa lite? Det kanske blir snyggt också. Ska jag vara tyst kanske? Jag känner att saxen kräver det. Ja, du kan vara tyst. Det går att prata. Jag säger tyst när du ska vara tyst. Tack så mycket, Peter. Och det doftar mycket gott här inne, Nils barberare. Mm. Vad håller du på med? Just nu så har jag satt linjerna här nu. Så att de där är fingret. Två fingrar upp. Ett finger ner. Putsat linjen här uppe.
Den är ganska brant, den här linjen längs hakan. Ja, det är för att liksom någonstans får han se lite smalare ut. Så att, att man utgår från kindbenen och så ner, att det är tajtare där, så blir det mer neråt. Jag förstår. Så nu så ska jag bara förbereda lite rakning, så du drar på lite rakkräm. Ja, det, efter reklamen så kommer snart, då kommer du ta fram den vassa kniven. Exakt, så att man måste alltid preparera huden först. Det här är lite raktvål. Ja. Med lite sandelträ, det är det som doftar här i butiken. Mm. Är det skönt? Ja, det kittlar lite när du drog i mustaschen. Ja, exakt. I övrigt är det skönt. Precis. Och... Men det där är alltså en tvål, så den ska du skölja av sen så småningom. Nej, den här ska sitta kvar. Raktvål. Tycker du fortfarande att det är något att behålla? Det tycker jag absolut. Du är inte missnöjd med resultatet så far? Nej, verkligen. Jag tycker du förädlades väldigt mycket. Aha. Som utomstående så måste jag säga att jag har alltid älskat det här liksom löddret och ljudet av en rakborste som liksom... Ja, men det där, visst är det här ljudet härligt? Det är grävling eller sånt där? Grävlingshår. Ja. Grävlingshåret har man för att det är hydroskopiskt, suger åt sig vatten som människohår gör också. Så det, dubbel mening, intvålning för att få upp löddret och sen för att applicera. Måste man ha skorpor i stövlarna när man... Exakt. Exakt. Fram med kniven nu. Vi börjar lite så smått här tycker jag också och visar hur det kan se ut. Vi börjar med att ta ett hett omslag från ugnen. Varför gör man det? Det är för att mjuka upp och svälla hårstrået. Och tillsammans med tvålarna mjuka upp och sträcka upp huden. Så att hårstrået reser sig. Och då kommer man närmare när man rakar sig. Ska du åt? Mr. Mommy Man. Är det varmt? Ja. Det är nu skurken kommer, Steffo. Ja, nu är jag helt oskyddad mot attack. Absolut. Ja. Hur länge ska han sitta där, Misa? Någon minut sådär. Men, men då får han göra det helt enkelt. Så är vi tillbaka om en alldeles liten stund. Ja, ja. Då gör vi så. Vi ses. Det gör vi. Hallå? Hallå? Ja, det finns ju en och annan i vårt avlånga land som skaffat sig ett sommarskägg. Och då behöver man inte göra sig av med det bara för att det börjar bli lite mer höstlikt. Utan man kan ta hand om det och bevara det. Och Nils Barber är här. Absolut. Nu är det dags, va? Nu är det dags. Kniven är framme. Kniven mot strupen. Jag måste ställa mig så jag ser. Du går väldigt tätt in på där. Var inte... ligger halspulsådern någonstans? Den ligger här någonstans. Ja. Jag vågar inte svälja. Hur lång tid tar det att öva upp så man har en sån en riktigt professionell teknik? Jag skulle säga att... Ju fler man gör det, desto bättre blir det. Och there will be blood. Mm. Men det gäller ju att inte kapa av några vitala delar. Så är man... Ja. Tada! Är du klar nu? Ja. Det är fantastiskt. Va? Du ser ut som en nyare, mer lite... renare människa kanske. Oj. Och det här är, vad gör man så? Aftershave balm. Lugna ner huden. Ja. Och luktar lite gott också. Lite mentolo. Underbart. Så här såg alltså Steffo Törnqvist ut före. Och så här ser han ut efter. Nej, det var under tiden. Under tiden. Nej, men håll med om att det blev stiligt. Ska vi köra på det här? Ett tag? Ett tag tycker jag, absolut. Ja, jag tycker det. Kör det. Och så får vi tittarnas beslut. Det var tittarna som beslut. Nils, du har gjort ett strålande arbete och vi tackar dig för det. Alldeles strax kommer fröpanelen hit. Tack snälla. Skördetider. Fasiken, vad snyggt.